Mina damer och herrar, nu är det dags för avfärd till våra släktingar i Toponica. Söndagen den 20, klockan är strax över 15, det är över 30 grader, ganska hett. Vi väntar på att Felix och Ida ska kliva in i bilen. Felix håller på oss med någon telefonspel. Ida kliver in nu här. Efter att hälsat adjö till våra våfsingar tillfälligt just idag. Det ska vara någon tillställning på gång i Toponica just nu för barn, så Tivoli och sånt där. Eller Sobor som det hette förut. Så här ser det ut här nedanför. Lokala byhandeln. Inte mycket folk ute på gatorna på grund av värmen. Här är våra grannar. Strino, det är chef Felix. Där kom han. Felix, sätt igen det här. Här, ta den. Kan du inte sätta fast den? Nej, håll i kameran, jag filmar. Gå in i bilen. Jag väntar på dig, du ska sitta i mitten. Eller på någon sida. Den sida som är ledig. Och fortsättning följer, klart, slut.